för den introduktionen. Jag tackar för förtroendet att tala om vetenskapen. Ett stort ämne kan man säga. Det finns flera kopplingar till vad jag kommer att säga till det som har sagts tidigare under dagen. Vi återkommer till det. Låt oss läsa vad som stod förra veckan i Nature. Alarming cracks are starting to penetrate deep into the scientific edifice. While most published research findings are false. Förra veckan. En annan bok som kom under året, Ignorance, How It Drives Science. Temat är att man vet lite och det publicerar man. Om allt det man inte vet säger man ingenting, låtsas som att det inte finns. Och det finns hos vetenskapsmän en form av tunnelseende. Det är nämligen helt okej för en vetenskapsman att vara okunnig. Om allting annat än sin speciella lilla miljö som han har specialiserat sig på. Men ändå agera som auktoritet inom alla områden. Vi ska speciellt se hur det här kommer till uttryck i dagens klimatvetenskap och hur fysikerna ställer sig till fysiken bakom klimatet. Nåväl, någonting om vetenskapens lite skakiga position idag, och det ska återkomma till varför det har blivit så. Man kan ju undra varför är staten intresserad av vetenskap? Och då kan man säga att det finns några olika ämnesområden där staten har intresse av att kontrollera medborgarna. Vi har sexualiteten, alkoholen och vetenskapen. Och anledningen är att det är farliga saker som måste kontrolleras. Till exempel dynamiten som kan inte låtas vara tillgänglig för alla. Det kan också vara så att man kan tjäna pengar på vetenskap så det finns ett intresse. Om vi går tillbaka till vetenskapsidealet som vi inte hittar idag, så finns det en person i vetenskapshistoria, och det är Leibniz, som är idealet för vetenskapsmannen alla tider. Det var alltså en polymath, ett universalgeni som arbetade inom alla områden. Utav fysik, filosofi, historia. Han arbetade dygnet runt, så några få timmar sittande vid sin skrivbord. Han var diplomat. Han försökte ordna till den europeiska unionen efter 30-åriga kriget. Han var utbildad i en hemskola. Hans pappa hade ett stort bibliotek och han lärde sig där att läsa latin när han var 7 år själv. Han arbetade inte inom universitetet. Han sa att universitetet är ett ställe där man är upptagen av interna strider. Det är ingenting för mig. Jag vill göra någonting konstruktivt. Han fick istället så småningom en slags statspension för huset Braunschweig i Hannover. Och för därifrån han agerade i sina många olika roller. En av de största. Någon Leibniz finns tyvärr inte idag. Ja, vad är vetenskap? Det är inte lätt att säga. Det finns olika vetenskapsteorier och vetenskapssociologier. Och vi vet att det finns namn där som Thomas Kuhn, Karl Popper, Latour och Merton. Ofta ägnar man sig i vetenskapsteori åt att studera övergången, den vetenskapliga revolutionen, och studera Copernicus till exempel. Hur han kom på att solen skulle vara i mitten och inte jorden. Däremot så är man inte så intresserad av att göra en kritisk granskning av 1900-talets vetenskap. Man hittar ganska lite där faktiskt. Om vi återvänder till vad Leibniz sa, så det som vetenskapen sysslar med är dels logik, truth of reasoning and truth of facts. Och truth of reasoning, de är nödvändiga, medan truth of facts kan vara fel. Och det är det som skiljer dem åt. Om vi nu fokuserar lite grann närmare på vetenskapen, vi tar den trängre delen, såsom varande fysik och matematik. Så kan vi då se klassisk mekanik, Newtons mekanik, övergår under 1900-talet till relativitetsteori och kvantmekanik. Och ur detta kommer, på denna bas, så byggs klimatvetenskapen
och det man kan kalla big science som präglar 1900-talet. Och läkemedelsindustrin är ett exempel på detta. Big science. Ett exempel på big science är på vätebomben. Och detta var vätebomben. Atombomben 1945 införde då, medförde en ny relation mellan stat och vetenskap som vi ska återkomma till. Så här cool var man när man tittade på atombombsexplosionen på den tiden. Det fanns en teknikoptimism som inte längre finns. Ett annat uttryck för big science är klimatvetenskapen som hade sin höjdpunkt då Al Gore och Pachauri fick Nobels fredspris 2007 för att de hade angivit vägen för att undvika jordens undergång. Ja, kort, för att de här namnen kommer att dyka upp så småningom. Kort, om vi börjar med Aristoteles så sysslar han med logik och till skillnad från Platon så var han realist. Sen följer en lång mörk tid, säger man, till Descartes och Galileo upptäckte återigen matematiken. Och Newton, Leibniz med sin calculus, mekaniken. Och så går vi fram till 1800-talet, Maxwell med elektromagnetismen. Och så kommer, som vi kommer tillbaka till, Boltzmann med statistisk mekanik. Så kommer Planck och Einstein, relativitet, Bohr, Heisenberg med kvantmekanik. Och vi ska också träffa på svenskar i den här. Först är det en amerikan inom klimatvetenskap, James Hansen, som är den ledande alarmisten. Men vi har också goda alarmister i Sverige, Bert Bolin, som vi återkommer till. Och det finns en annan, Michael Mann, och det är då klimatalarmismen eller koldioxidalarmismen som de representerar. Ja, det viktiga inom vetenskap är vad som är sanning och vem är det som ska bestämma vad som är sanning. Det är en viktig fråga då, som också går mot hemskolan, hemskolundervisningen. Vad skulle hända om inte skolan talade om vad som var sanning? Om hemskolan och föräldrar själva skulle få tala om? Man vet inte vad konsekvenserna skulle kunna bli. Och vi står idag inför en situation då internet öppnar nya möjligheter till information. Och den tidigare hierarkin, staten, kyrkan, universitetet, skolan, börjar upplösas. Och vi vet inte vad konsekvenserna av detta kommer att bli, så det är väldigt intressant. Nåväl, vi står på en grund av upplysningen som vi kan säga var från 1500 till 1900. Upplysningens tid som bygger på rationalitet, logik, matematik, observation, mätning, kvantitet, vetenskapliga och industriella revolutionen kommer här ur. Sen händer någonting som inte var avsett och inte förutsett. 1900-talet inträder. Och då är vi alla här födda på 1900-talet. Och en del av oss är födda under andra världskriget till och med. Och om man då tittar tillbaka på 1900-talet så är det en väldigt konstig tid. Det som man kan konstatera så här i efterhand att det var en sammanbrottens tid. Det var sammanbrott vad det gäller världskrigen, de två världskrigen. Och vi kan se att vad vi har levt efter andra världskriget, i efterdyningar av det. Det kalla kriget från 45 till 88 och sedan efter det kalla kriget som vi ser direkt när det kalla kriget tar slut så inträffar kriget mot klimatet. Klimatalarmismen föds 1988. Samtidigt som kalla kriget tar slut. Och 2009 inträder ett nytt tillstånd. Det är klimatmötet i Köpenhamn som kollapsar. Och klimatalarmismen går mot sitt slut. Har vi inte sett det ännu, men den är på väg mot det. Och istället så inträder kriget mot budgetunderskottet. Och allt detta bygger då på en samband mellan stat och vetenskap. Om vi ser på sammanbrottet så inträffar det 1900 snarast vid årsskiftet 1900. Så det var 2000 trodde man skulle bli sammanbrott.
det skedde inte. Men 1900 så skedde ett sammanbrott, och det var över hela linjen. Det var både staten, vetenskapen och kulturen som bröt samman 1900. Staten, politiken, i den meningen att nationalism, militarism och kolonialism fick fritt spel utrymme och förberedde till första världskriget. Inom vetenskapen var det rationalitetens sammanbrott. Man skapade relativitetsteori som ingen ännu har förstått. Man införde statistik i fysiken. Man trodde att atomer spelar tärning. Och man införde kvantmekaniken med sin mystiska värld. Ska återkomma till det. Och inom kulturen, man införde atonal musik och man bröt ner konsten till kubism och dadaism och så vidare. Kyrkan gick mot en sekularisering. Så vi såg sammanbrott på de tre viktiga områdena, precis 1900. Konsekvensen var då så småningom andra världskriget utav detta. Och om detta kan man läsa i en bok som presenteras nästa vecka på Forum för kultur. Då Bernard Wasserstein berättar om en ännu nyare bok, men den näst senaste var Barbarism and Civilization under 1900-talet. Och som alltså präglas utav en konstig blandning utav barbari och civilt samhälle. Och där vi, tror jag, bortser från det barbariska under 1900-talet. Men så var det ju inte. Nåväl, det har funnits andra sammanbrott, och sammanbrotten är intressanta därför att det förbereder till en revolution och en ny tid. Och om vi nu ser att Grekland står inför ett ödesdrama till sammanbrott, så var det inte första gången. Ett mycket intressant sammanbrott skedde mellan Pythagoras och Euklides, så där runt 300 före Kristus. Pythagoras sa att allting är tal. Man kan beskriva allting med tal, helst hela tal. En mycket god tanke, och det lever vi idag i Pythagoras värld, den digitala världen, då allting kan beskrivas med tal 0 och 1. Men ett sammanbrott skedde av denna vackra pythagoreiska skola. Det var nämligen så att det var någon där som kom på att roten 2 inte är ett sådant helt tal eller rationellt tal som kvot mellan hela tal, och det knäckte den pythagoreiska digitala skolan. Istället kom Euklides skola som sa att allt är form, allt är geometri. Denna roten 2, som är längden på diagonalen i en rättvinklig triangel med sidan 1. Det var inte en längd längre, utan det var ett geometriskt storhet. Då kunde man komma undan. Så levde man i detta. Och till och med Newton, när han skrev sin Principia, han utnyttjade den geometriska beskrivningen utav, så att säga, naturen. Att allting var trianglar på olika sätt. Mycket opraktisk teori. Och det ledde bland annat till att ingen kunde läsa Newtons Principia. Och då har man det märkliga faktum att den anses vara utgångspunkten för den vetenskapliga revolutionen och industriella revolutionen. Men det är en bok som ingen kunde läsa. Och det var inte bara så att det var för att det var en massa trianglar i den. Det var också så att Newton medvetet, eftersom han var lite illasinnad person, lite svår natur, till skillnad från Leibniz som var en vänlig och trevlig människa. Han sa att han skrev den så att den inte skulle vara läsbar för little smatterers. Det vill säga enkla själar som kanske skulle ifrågasätta vad han skrev. Ingen kunde läsa den. Men ändå så kom ju det här, tack vare Leibniz, så kom matematiken och vetenskapliga industriella revolutionen. Allt var då väl fram till 1900, då utav vissa skäl man ansåg att någonting borde göras vad det gäller rum och tid. Och så kom Einstein med sin krökta rumtid, som ännu ingen har begripit vad det är. Och så kom kvantmekaniken. Vi ser idag ett liknande sammanbrott i vår matematikutbildning.
vi står inför idag att matematikutbildningen har blivit samma. Den traditionella matematikutbildningen fungerar inte längre. Ja, vad är den traditionella? Ja, det är att man har formler och tabeller och så har man en massa specialfall, gärna regularitri, som man räknar många exempel på, eller kanske till och med löser en andragångsekvation ungefär 100 000 gånger. Men detta enkla och speciella har spelat ut sin roll. Idag i världen med datorn så är det istället beräkningen med datorn, det komplexa generella som gäller. Och det betyder att den gamla matematikutbildningen har inte längre någon funktion, annat än att plåga elever. Och hålla dem sysselsatta, som är en av de viktigaste uppgifterna. Den så kallade tysta räkningen införs för att eleverna ska sitta tysta och vara sysselsatta. Okej, jag finns i det här, och då bara kort om mig, att eftersom jag har råkat bli, fast jag aldrig avsett det, en något kontroversiell person, så har jag också ett behov av, så att säga, eftersom inte jag har massa som står bakom mig och lyfter så här, att lyfta mig själv. Och då kan jag liksom peka på att jag har vissa meriter, att jag har skrivit massa saker och till och med finns med på en lista där av highly cited med ett H-index på 47. Det betyder att 47 av mina publikationer har fler än 47 citeringar. Vilket är ganska lyckat faktiskt, ganska bra. Så jag har sysslat med matematik, datorberäkning och då att man ska reformera matematikutbildningen. Jag har också kommit in på fysik på senare år, sådant som har med kvantmekanik att göra och hör och häpna. Jag har också lyckats med hjälp av mina goda medarbetare förklara varför det går att flyga. Så om ni är intresserade av det så är det bara att gå till någon av mina bloggar så kan man se där och förstå varför det går att flyga. Vilket också vetenskapligt, om jag hinner, är intressant som ett exempel på hur vetenskap kan vara totalt fel men ändå funka. Men det är klart att vetenskap som är riktig kanske funkar ännu bättre. Det finns ett nära samband mellan vetenskap och religion. Och här har vi ett samband. Det finns då en tanke om att speciellt protestantisk etik passar bra med både kapitalism och vetenskap. Och att den vetenskapliga revolutionen de facto kom ur engelsk puritanism och tysk pietism. Och varför? Jo, därför att där var man dels redlig och oregelnyttig, arbetade mycket, men man öppnade också för att Guds värld, den skapade världen, kunde man faktiskt studera. Och då gick man från de två möjliga positionerna, både i vetenskap och religion, dels den auktoritära, hierarkiska, dogmatiska, då kan det säga att det är påven eller professorn eller staten som bestämmer sanningen, och det den dogmatiska, men det finns också den protestantiska, den liberala hållningen, den anti-autoritära och så vidare. Då teori och praktik bestämmer sanningen. Och den protestantiska världen öppnar för detta, att det inte är påven som bestämmer, utan snarare det som finns eller det som står i Bibeln. Så man ser då under den långa mörka tiden från så att säga, till det att Euklides tog över och fram till katolska kyrkan fram till reformationen så var det Aristoteles och katolska kyrkan som bestämde och där var det inte trianglar utan det var cirklar som bestämde planeternas banor och det var en ofruktbar teori och inte mycket hände. Så kom samtidigt de vetenskapliga politiska revolutionerna, engelska, franska, amerikanska. Och man kan ju då tänka sig att det finns ett samband mellan den liberala demokratin och vetenskapen. Och man kan fråga sig, kan man ha vetenskap i Kina? Kunde man ha vetenskap i Sovjet? Nåväl, angående sammanbrotten och deras betydelse så har ju Thomas Kuhn beskrivit mycket. Han har beskrivit sammanbrottet i vetenskapen.
Om vi nu går till det sammanbrottet som är kanske det ultimata uttrycket för det vetenskapliga sammanbrottet i vår tid, så är det koldioxidalarmismen. Där man kan säga att det finns inte någon vetenskaplig, så att säga, humbug som har varit mer lyckosam eller framgångsrik under en period än denna koldioxidalarmism som går ut på att till och med kossorna, helst det var metan kanske, måste hålla igen, och vi alla människor skulle helst ha någon form av utandningsmätare så att vi inte släpper ut för mycket. Man kan se då att detta föds 1988 av James Hansen som presenterar detta för amerikanska kongressen. Och kalla kriget övergår i det varma kriget mot klimatet. Och för att se att detta är allvarliga saker så kan vi då läsa om vad Schellnhuber sa på Kungliga vetenskapsakademins Nobelsymposium 2011, förra året. Human society needs to be scaled back and managed by an elite group of wise men. Så säger han på Kungliga vetenskapsakademin, och alla sitter och nickar, och det är Nobelpristagaren som sitter och nickar. Jaha, det är så det ska vara. Och så här ser han ut. Han kommer från Potsdam Institute for Climate Change Impact. Vi har då IPCC:s, FN:s klimatpanels budskap till världen och Al Gores Nobelpris. Ja, koldioxiden är det farliga. Den måste begränsas, annars kommer jorden att överhettas. Vi måste gå inte bara mot en fettfri kost, utan mot en carbon-free society. Det är alla en great transformation, och det blir ett global government. Och detta är då någonting som man kan tänka sig är någon form av MAD-parodi, men det är det inte, utan det är precis verkligheten. Och då, vad det gäller vetenskapen, så är IPCC inte något vetenskapligt organ. Däremot så påstår de att de samlar vetenskapen och så att säga framlägger den i för politiker begripliga termer, som då summaries for politicians. Och man säger då att vetenskapen säger att lite mer koldioxid så kommer jordens medeltemperatur öka med 3 grader. Och det sa man då 1990, strax efter 1988, då IPCC skapades. Ja, man har inte kommit mycket längre, så det säger man då bara att man blir allt mer säker på att det är 3 grader om man går framåt i deras rapporter här. Så nu är man, 1987 var man uppe i 95% säkerhet att det skulle bli så. Och man arbetar nu på rapporten 2014 och kommer kanske närmare 100. 3 grader verkar det som att 3 grader är väldigt farligt. Vi ska strax se den här siffran 3 grader. Vad det är för siffra egentligen? Nåväl, sanningen om detta med antropogenic global warming är att det finns inga vetenskapliga belägg för att koldioxid, inte allra minst den som kommer från mänsklig aktivitet, skulle kunna styra klimatet i någon som helst mätbar mening. Och lite mer koldioxid skulle dessutom kunna vara bra för växtligheten och så vidare. Det är både meningslöst och omöjligt att begränsa utsläppen. Först och främst meningslöst, men det är också omöjligt. Det är speciellt cyniskt mot alla världens fattiga, för man ska då ägna stora resurser åt någonting som är totalt meningslöst. Och att ägna någonting, stora resurser åt någonting som är totalt meningslöst, kan ju inte vara meningsfullt. Nu har vi då att Sverige spelar en viktig roll i det här, i den här vad det gäller IPCC och utsläppen. Och Sverige har också då en väldigt likartad politik. Vi har svensk klimatpolitik som backar upp detta. Vi har Kungliga vetenskapsakademin, vi har universiteten, vi har massa statliga organ, mer eller mindre statliga. Industrin hänger på, för de kan tjäna pengar på vindkraft. Och vi har svenska media, DN har varit hysteriskt, alarmistiskt med sin Karin Boys. Svenska Dagbladet har varit lika bra, likadant. Skolan har då någon slags meddelar alarmismen. Och mot detta står ett litet Stockholmsinitiativ utan några liberala tänkare som då säger att det är inte så att koldioxid är farligt, det behöver inte begränsas.
ungefär som kolesterol. Vi ser andra sådana larmrapporter. Det berömda ozonhålet är det ingen som pratar om. Inte heller att all skog i Sverige ska dö nästa år. Och pandemin har också försvunnit. Så det finns ju sådana här undergångsscenarier. Men Big Brother finns i bakgrunden. Om det finns en stor fara så kan Big Brother komma fram. Och detta har ju George Orwell beskrivit väldigt väl. Och inte minst vetenskapen i detta Oceania. Där individuality och reason har blivit thought crimes. Och det ser vi idag. Och det som behövs är någon form av uppror mot detta. Här var det gamla grekiska ödesdramat igen. Sammanbrottet som ligger bakom det sammanbrott av rationalitet som vi ser idag tycker jag man kan härleda till fysikens sammanbrott i början på 1900-talet. Så det är en av mina käpphästar att fysiken då bröt samman. Och det är klart att fysiker blir väldigt arga. Ja, de säger att du är ju inte fysiker så du begriper inte detta. Så att, det är nog riktigt i och för sig. Men att här finns någonting som är skumt, om man bara öppnar lite grann för detta så erkänner alla att det är skumt. Det här med att det finns inte, det är samma med rum och tid och att den är grövt dessutom och att det här med statistik, tack. Att kausaliteten är upplöst på atomnivå, att atomer plötsligt liksom hoppar hit och hoppar dit som om de spelade tärning. Det är en konstig tanke. Och om vi nu ser att fysiker, de har gått mot strängteori, det finns 11 dimensioner och det finns massor av diversa. Och de har ingenting att säga om klimatfysiken, så börjar man undra lite. Hur kunde detta ske? Ja, det skedde i Tyskland mot slutet av 1800-talet. Och det skedde i den framväxande tyska staten under Bismarck. Vi har Boltzmann som inför statistik. Han säger att atomer, molekyler, de spelar tärning. Och om de spelar tärning så kan man förklara termodynamikens andra lag, varför tiden går framåt. Och alltså, vi ska återkomma till det, alltså spelar de tärning eftersom man kan förklara det. Så kommer Planck här. Han kom på att frågan var som det tyska framväxande imperiet tog på sig att lösa, som måste lösas för att behålla trovärdigheten som industrination, var det berömda problemet om svartkroppsstrålning. Varför lyser inte jorden på samma sätt som solen, när det är ändå solen som lyser upp jorden? Det var en fråga. Jorden är mycket mörkare än solen fast den lyses upp av solen. Hur kan det vara så? Ja. Det kunde ingen förklara, men Planck, han sa så här, the hopeless, och då gjorde han införde statistik i detta med svartkroppsstrålning. Då säger han så här, the whole procedure was an act of despair, because a theoretical interpretation had to be found at any price, no matter how high that may be. Där knäckte Planck rationaliteten. Han erkände det själv, han sa att detta var det fulaste jag gjort. Men jag måste göra det som vi säger. Det var nödvändigt för att bevara trovärdigheten hos fysiken. Sen kommer Bohr och kvantmekaniken. Och då representerar det som han säger den moderna fysikens attityd. We are all agreed that your theory is crazy. The question which divides us is whether it is crazy enough to have a chance of being correct. My own feeling is that it is not crazy enough. Här har vi då den perturberade vetenskapen i sin prydno. Och vi kommer nu fram till 1988. James Hansen presenterar sitt undergångsscenario av global warming. Och man måste begränsa greenhouse gas emissions. Och han följer upp nu. Han har haft lite dåligt, faktiskt lite motgångar på senaste tiden, till exempel att jordens medeltemperatur har inte ökat sedan 2000, snarare minskat. Så han har kommit med nu alldeles nyligen här med ett liksom, nytt alarmism.
Och då är det så här att han har räknat ut att utav de ungefär 240 watt per kvadratmeter som kommer in till jorden, på jorden i medeltal. De 240 watten, han har räknat på dem som kommer att det är en watt som fattas där. Liksom det är en watt för mycket som kommer in och som går ut. Han hittar det. Och så har han räknat så här, ja, om det är en watt för mycket som kommer in och som går ut, efter 10 000 år, då kommer ju havsytan har höjts på 1000 meter. Och det säger att 1000 meters havshöjning är ju faktiskt ganska omfattande. Och där har vi då i alla fall alarmismen kvar. Och han är då chef för NASA Goddard Institute Space Science. Här har vi Michael Mann som kommer se en hockeystick som visar då den här kurvan som sticker iväg. Att det att, som var helt konstruerad, att temperaturen plötsligt sticker iväg. Och han är inblandad i Climate Gate och den skandalen som det var då det visade sig att utav Robert Murdochs scientific vetenskapliga etos, de här 1, 2, 3, 4 där, så bröt då vetenskapsmännen i Climate Gate. De bröt mot alla dem. Nå, nu kommer vi in till det ännu mörkare, nämligen det svenska ursprunget till klimatanalysen. Och där har vi Svante Arrhenius, Nobelpristagaren. 1896 gjorde han en kalkyl som tog honom mödosamt, jobbade flera nätter med papper och penna, kom fram till att fördubblad koldioxid skulle medföra en värme, en temperaturökning på 5 grader. Det var starten, utan sen kunde man fiska upp det här. Men han har en annan mörkare sida också. Han var nära kopplad till Statens institut för rasbiologi. Och det finns en nära koppling tyvärr då till Kungliga vetenskapsakademin. Det finns en person, Anders Retzius, som är då fadern till rasbiologi. En svensk insats i forskningens tjänst med sitt skallindex då han kunde uppdela jordens befolkning i de långskalliga som var kloka och arbetsamma, det var vi, och så de kortskalliga som var tvärtom. Och han kunde mäta detta med sin skallindex. Nåväl, varför finns nu Anders Retzius här? Om man, som jag, går förbi Kungliga vetenskapsakademin förra veckan så tog jag det här fotot utav Kungliga vetenskapsakademin. Där vid Bergianska trädgården, så vacker så. Och då har vi Anders Retzius som står staty framför Kungliga vetenskapsakademin, rasbiologins uppfinnare. Det kan man ju tycka är märkligt. Det finns alltså en mörk historia på Kungliga vetenskapsakademin. Det finns någonting som går tillbaka till social ingenjörskonst, Anna Myrdal. Det finns tanken om att man ska ha skärpta kvalitetskrav gällande folkmaterialet. Ett alltid nog så god målsättning kan åstadkommas på olika sätt. Om vi ser idag vad Statens folkhälsoinstitut säger, så säger man det lite runda svängar, så säger man så här: skapa samhälleliga förutsättningar för en god hälsa på lika villkor för hela befolkningen. Till exempel då, bra dag så talar man. Ja, det finns det. Nåväl, Bert Bolin, den svenska klimatforskaren som var IPCCs första ordförande från 1988 till 97, som skapade klimatanalysen. Det finns ett Bert Bolin Center for Climate Research, det var 70 personer idag. Här har vi en annan person som heter Lennart Bengtsson. Han är medlem i Kungliga vetenskapsakademin, ansvarig för deras uttalande klimatfrågan om IPCC, där han ger helhjärtat stöd åt alarmisten, den där Lennart Bengtsson. Vi återkommer till honom. Här är en fysiker som uttrycker fysikernas ståndpunkt idag. Han säger så här att fysikerna som håller på med strängteorisi, de kan inte komma på något nytt nu. The search for the laws of nature will slow to a halt. Man har kommit till vägs ände. This is a real crisis and not just for science. Ja, han säger detta i en begäran om mer pengar till fysiken.
Man frågar då, vad säger fysiker om koldioxidvärmebristen? Det är dock en fysikalisk fråga. Koldioxid är en molekyl och huruvida den kan värma jorden är en fysikalisk fråga. Och då säger amerikanska fysiska samhället, de säger att the evidence is incontrovertible. We must reduce emissions of greenhouse gases beginning now. Ja, det finns fysiker som protesterar mot detta, men det är vad fysikerna säger. De ger ett okritiskt politiskt stöd till IPCC. Då frågar man så här, vad är fysiken bakom den så kallade växthuseffekten, koldioxidens värmande egenskaper? Det beskrivs inte i fysikböcker. Nej, fysikerna sysslar med andra saker. Fysikerna låter icke-fysiker utreda fysiken. Och det kan man ju säga att det är ett samband, att fysikerna inte så att säga sköter fysiken. Nåväl, till min egen erfarenhet av detta nu, då är det så, det intressanta är då att jag har skrivit en ny mattebok, och i matteboken så finns det lite olika exempel på matematiska modeller och man kan räkna med dem. Och denna boken skulle då användas på KTH. Jag själv står inte i ganska tjock bok där, för det ska täcka liksom flera års studier, så det är 2000 sidor. Utan de där 2000 sidorna skulle i den kursen användas de första 200 sidorna. Och ingenting om klimatvetenskap eller sådana beräkningar överhuvudtaget. Men en hysteri utbryter i vecka 5 i den kursen, då plötsligt studenter går till pressen och säger att det står saker i den här boken som är oacceptabla. Och genom ett lustigt sammanträffande så är det så att de egentligen inte är emot det här med klimatet, utan de vill knäcka boken, därför att jag säger att matematikutbildningen, en matteboll nämligen, bör ske på ett nytt sätt. Men det kan man inte säga rakt ut, utan då försöker man knäcka min bok genom att säga att det finns ett exempel i boken, som visserligen inte är med på kursen, men ändå där man räknar på klimatet. Och det betyder att boken måste censureras, den måste strykas, den måste elimineras, brännas, vilket sker. Och intressant nog, man tar hjälp i pressen, och här har vi Lennart Bengtsson som dyker upp från Kungliga Vetenskapsakademin och beskriver det mycket vältaligt som ett beklagansvärt aktstycke och rappakalja. Nåväl, nu ska vi se att själva beräkningen som censurerades är den här, och det visar matematikens kraft och farlighet. Vi har då att om vi inte hade någon atmosfär runt jorden, som månen, då skulle medeltemperaturen vara kanske som på månen, sådär cirka minus 18 grader. Nu har vi en atmosfär och medeltemperaturen är plus 15 grader. Det är en differens på 33 grader. Då kan vi säga att atmosfäreffekten är 33 grader mellan ingen atmosfär och atmosfär. Om vi nu säger att vi ändrar atmosfärens sammansättning med 1%. Och då kan man säga att om vi lite mer koldioxid kan inte ändra atmosfärens sammansättning till mer än 0,01%. Men ändå om vi säger att det var 1% ändring av olika skäl. Lite mer moln eller lite mer koldioxid och så vidare. Vad skulle då effekten bli av det på klimatet? Om vi nu tar en enkel modell, regularitri, om hela effekten är 33 grader. Och så nu följer beräkningen där. Nu tar vi 1% av 33 grader. Nu kommer det. Vad blir det? 0,3. Där står 0,3 grader. Men 0,3 grader, det är ju 10 gånger mindre än de 3 graderna som IPCC säger. Om det är 0,3 grader kan man aldrig upptäcka det. Om det är 3 grader, ja, då kanske hela jorden kommer att liksom brinna upp. Ja, där har vi det. Alltså har vi här då matematiken i sin enkla slagkraft. Detta var så oacceptabelt, beklagansvärt, rappakalja. Denna beräkning, 1% av 33 till 0,33. Nåväl, så hände, och jag lämnade det där med KTH. Och jag kan säga att jag har också tvingats lämna Chalmers på grund av mina så kallade revolutionära tankar om matematikutbildning. Så jag har viss erfarenhet av vad det innebär att säga det som man inte ska säga. Men låt mig då gå till
detta med logikens sammanbrott och ge några exempel på hur vi idag är infekterade av logikens sammanbrott. Då ska nu ta 5 exempel. Och vi ska se att i varje sådant exempel kommer att vara övertygade om logiken i resonemanget. Det första, vi kallar det då pingvinlogik 1. Då säger vi så här. Hypotes kallat A. Män är smartare än kvinnor. Det är ett antagande att män är smartare än kvinnor. Då finns det en konsekvens av detta. Om det är så. Så B, så bör det finnas fler manliga professorer än kvinnliga. Det är B. Antagande, konsekvens. Nu säger vi så här, vi observerar B. Vi säger att vi observerar att det finns fler manliga än kvinnliga professorer. Vi drar nu slutsatsen, alltså är män smartare än kvinnor. Eller hur? Där satt den. Ni förstår att detta är viktigt, eller förstår ni att det är något som är fel? Okej, det står en förklaring där nere då. Man har vänt på implikationen, man bekräftar konsekvensen och genom observation och härleder därefter antagandet. Okej, detta är väldigt, väldigt effektivt och detta, ni vet att detta används många gånger. Vi tar nästa då. Vi tar så här, A. Det fria skolvalet leder till segregering. Slutsats, då bör vi se spridning i resultat. Okej. Vi observerar att det är spridning i resultat och vi drar slutsatsen att fritt skolval leder till segregering. Eller hur? Bra. Nu går vi till fysiken som är orsaken till det logiska sammanbrottet. Vi säger så här, om vågfunktionen i kvantmekaniken kollapsar, för den funktion utbredd, kollapsar till en punkt, kallas för wave function collapse, då bör man se en blipp på en skärm. Eller hur? En liten punkt. Vi observerar en blipp på en skärm och drar slutsatsen att vågfunktionen kollapsar till en punkt. Det är rätt. Vi tar ett annat från den relativitetsteorin. Vi säger så här, om en klocka i likformig rörelse går långsammare än en i stillhet, då kan vi förklara att man kan, olika observatörer med olika hastigheter ska kunna mäta att ljuset går med samma hastighet. För de har så att säga olika klockor som kompenserar för detta. Ja, så observerar vi att det verkar som att alla observatörer mäter samma ljushastighet och så drar vi slutsatsen att klockor i rörelse går långsammare. Vilket är en fysikalisk omöjlighet. En klocka, vilket är en slags mekanisk historia, kan inte påverkas av likformig rörelse. Det är en fullständig omöjlighet att det skulle kunna vara så. Men lika fullt är det då relativitetsteorins grund här i logiken. Nu går vi till statistiken. Då säger man så här. Vi antar att atomer spelar tärning. Låt oss anta det. Då säger vi så här, om de spelar tärning, ja då bör det vara så att hög energi bör vara sällsyntare än låg energi. Ungefär som hög inkomst är sällsyntare än låg inkomst. Om man spelar rullett. Ja, nu observerar vi så här att hög energi är sällsyntare än låg energi. Och vi drar slutsatsen att atomer spelar tärning. Ja, då har vi bevisat det. Då går vi till klimatvetenskapen och säger så här. Anta att koldioxid är en värmande växthusgas. I så fall så bör vi se att koldioxiden går upp samtidigt med att temperaturen går upp. Då observerar vi det. Lite mer koldioxid och kanske en halv grads ökning beroende på hur man mäter. Och drar slutsatsen att koldioxid orsakar uppvärmning. Det är logiken bakom klimatalarmismen. Det finns ett annat argument som också är väldigt starkt som används i klimatvetenskap som är argumentum ad ignorantiam. Nämligen att ju mindre man vet desto säkrare är man. Och då säger man så här, om det inte är koldioxid som värmer, vad skulle det då kunna vara? Och så säger man, det har jag ingen aning. Och om man då säger att jag har ingen aning om det, då har man ju, då säger man, ja, då är man säker på att det är koldioxid.
Det finns ett annat argument som man kan tillämpa, och det är som jag hittat på själv, argumentum muska, det vill säga flugargumentet. Om man säger så här, en liten effekt, lite koldioxid kan få en stor, en liten orsak, koldioxid, lite förändring, kan få en stor effekt, temperaturökning på 3 grader, att en liten sak kan orsaka en stor, ett instabilt system. Om man har det, det är ungefär som att säga så här, antag att en fluga gör en sommar, antag att det vore så, eller att en fjäril i Brasilien orsakar en orkan i Texas. Antar att det är så, då får jag säga, om vi har 2 flugor då, lite mer på den sidan, hur många somrar skulle det då ge? Ja, då är det ju väldigt nära till hans att tro att det inte blir 2 somrar, utan det blir fortfarande 1 sommar. Så där finns det ändå, så att säga, som svårigheten när man säger att någonting litet, nästan omätbart, kan orsaka någonting stort. Då har man ett problem. Okej, sen ska vi se. Ett par minuter till. Jag ska bara komma in på någonting som är lite kul där. Och det är det som hände runt 45, då staten tog över vetenskapen. Och det hände efter andra världskriget i USA, då Vannevar Bush, som ledde Manhattan-projektet, skriver sitt avsked, kan man säga, efter att lett projektet. Om man ser på den här bilden, då ser man honom som också en slags relik utav den gamla mekaniska kalkylatorn. Han höll på med en mekanisk kalkylator. Men han var också intressant på det sättet att han förutsåg att det skulle komma något nytt, nämligen digitala. Och han hade då idén om Memex som en form av pulpet med lite knappar och så vidare och mikrofilmer i, där man skulle kunna sitta i pulpeten och ha tillgång till all världens böcker. Så han hade faktiskt en förhållning vad vi nu har i vår iPad, vilket är fantastiskt. Nåväl, då säger han så här, när han lämnar över sitt arv, då säger han så här, fysikerna har nu räddat oss genom Babel. What are the scientists to do next? One asks where they will find objectives worthy of their best. Ja, där stod man då. En stor stat, massa fysiker, vad skulle de göra? Men staten var nu obehörligt sammanlänkad med Big Science. Och sen har vi Eisenhower i sitt avsked 1961, då han varnar för detta. Government contract. Substitute for intellectual curiosity. Och det farliga är då att staten ska styra vetenskapsmännen, och lika farligt är att vetenskapsmännen ska styra staten. Vi har Lysenko, vi vet hur det gick med den statligt kontrollerade vetenskapen i Ryssland, eller Sovjetunionen. Kanske var det det som knäckte Sovjetunionen till slut. Vi har kort den trista rollen som Royal Society har tagit i England. Deras valspråk, när de skapades tidigt, var att inte göra något uttalande som kollektiv sällskap. On the word of no one. Det har man ju brutit, den främsta statuten till Royal Society. Och man har nu stött klimatalarmismen, climate change, undeniably real. Low carbon economy, greenhouse gas emission, och Kungliga Vetenskapsakademien i Sverige följer tätt i hälarna på Royal Society med Bert Bolin och Lennart Bengtsson. Om man kort bara ser här, som mot avrundning här, om man ser vår mänsklighetens position under 450 000 år, så ser vi att det är istider ungefär vart 100 000 år, och de varar ungefär i 100 000 år. Och ser en liten röd blipp där uppe, då det är möjligt att leva på jorden. Ungefär 10 000 år, och vi går nu mot slutet av en sådan 10 000 års period mellan istider. Det är så som perspektivet är vad det gäller värmandet.
Ja, jag skulle kunna tala om varför man kan flyga, men jag ska inte göra det nu. Jag hänvisar det till min hemsida, men det är återigen ett exempel på där en vetenskapsteori som skapades i början på 1900-talet har levt i 100 år och den är komplett fel. Det visar så att säga att det som är vetenskapen, det finns en stor risk att vetenskapen faktiskt har fel. Och det finns en väldigt stark lobbyverksamhet som försöker täcka upp detta och upprätthålla i Kuhns anda ett visst vetenskapligt paradigm så länge som det bara är möjligt tills det kollapsar. Och det som man kan se nu är en kollaps utav, tycker jag mig kunna se, utav klimathysterin. Den är faktiskt på väg bort och den enda som nu pratar om klimatet egentligen är Jonas Sjöstedt som är väldigt agiterad i Vänsterpartiet om detta. Men Reinfeldt har slutat prata om tvågradersmålet och så vidare. Det är borta. Så det har nog gått över. Men hela tiden så krävs det arbete för att inte det ska gå snett. Och som bara avslutning, det som vi nu går mot, det vet vi inte vad det är internet, någonting mot den friare människan. Är det så att vi går mot singulariteten, som Kurzweil förespår kommer inträffa 2045, då vi har nått en form av gigantisk, galaktisk intelligens, då hela universum är inblandad i en enda stor beräkning och som ett tänkande subjekt, och i det läget så kan man tänka sig att staten och vetenskapen och religionen har blivit ett. Det kan vara så att vi är på väg mot detta. Kanske det är dags att vi har tid för några frågor, hoppas jag. Jag tackar. Kvantmekanikens grunder och jag är med på en klimatbok, jag jobbar vidare på det, jag håller på med en matteutbildning som ska bli då den fria, en slags iPad-app som ska laddas ner utav 50 miljoner till ett pris av 7 kronor. Ja, det är olika saker. Man ser så här då, den moderna fysiken. Ja. Man försöker ändå lösa några problem som man inte, gick att, som man inte kunde lösa då. Gör man det? Vad sa du? Gör man det? Men man försöker, var väl det som man försökte göra med den moderna fysiken? Lösa vissa oförklarliga, ja, just det, observationer. Ja. Hur skulle du förklara det? Jo, men det är som en slags käpphäst där att fysik, det är en analog beräkning. Och en beräkning är att man har en form av input och output, en beräkning. Man stoppar in någonting som kommer ut något annat. Det är en beräkning. En slags analog beräkning. Det är att en molekyl knuffar på en annan. Det är en slags beräkning. Och att se det så gör det upplagt för att man tänker sig att man kan simulera detta i form av digital beräkning. Då så att ett tal knuffar på ett annat tal istället. Så om man, och i den här analoga beräkningen så har jag faktiskt, om ni är intresserade av det, så finns lösning på det här med svartkroppsstrålning där man inte har statistik. Så att jag har faktiskt jobbat på det här liksom traumat som man stod inför då, varför jorden inte lyser som solen. Med en förklaring som är beräkningsbaserad, som inte bygger på statistik utan bygger på att även naturen, när den utför sina rörelser, kan inte göra det med oändlig precision.
Och jag har skrivit en bok om konsekvenserna av det, och det förklarar varför tiden går framåt. Och det är det att man måste glömma, man måste slänga gamla tidningar, man kan inte komma ihåg allting. Det är ett av informationens sociala förstörelse. Så att det finns, tror jag, andra vägar än statistik. Hur tas det här emot då? Jo, men då är det ju så här att de fysikerna är inte, de är oförmögna att ta till sig detta. Dels vill de inte, men jag tror att de är dessutom oförmögna, därför att bli fysiker innebär att man ska gå i skolan, fysiska skolan. Och man måste då träna, man måste forma sitt visst sätt att tänka. Och det är väldigt starkt, och det är det som sker i vetenskapen. Oerhört starka präglingar sker utav fysikerna. Och därför får man så att säga tunnelseende, och det är det som bygger vetenskapen. Att man verkligen är genuint okunnig. Alltså bara då kan man... Det är inte lätt att prata om detta. Ja, jag vill börja med att tacka professor för en väldigt intressant föreläsning. Det gick lite snabbt här. Vetenskap är kanske inte mitt huvudområde, så jag vet inte hur jag ska formulera på det, men jag försöker i alla fall. Du talar väldigt mycket om att någonting uppkommer och sen kommer ett slags sammanbrott då. Och sen byggs något nytt på det. Jag vet inte, jag tolkade det som att du tycker att de här sammanbrotten är kanske positiva och nödvändiga. Ja, det är någonting som hämmar utvecklingen. Absolut, men då kan det ju vara som ett sammanbrott som i livet, så att säga. Sammanbrott kan vara produktivt, så att säga. Någon går igenom någon form av sammanbrott och kommer ut som en ny, bättre människa efter, så kan det ju vara. Men det kan också vara så att det är destruktivt. Och jag ser ju den vetenskapliga revolutionen med Newton och Leibniz och så vidare. Det var ju väldigt konstruktivt. Däremot, sammanbrottet 1900 ser jag som destruktivt. Så när svårigheterna tornar upp sig, så kan det ju bli så att säga en bra lösning på det hela. Men det kan också bli att det blir en dålig lösning. Det beror på tillfälligheter, alltså vad som tror jag. Eller kanske, ja, jag tror att det beror på tillfälligheter om det kan bli en konstruktiv utveckling även om det är destruktiv. Ja, det är en liten fråga till också. Hur ser du på statens roll kontra det privata när det gäller just vetenskapen, forskningen och framtiden? Men eftersom vetenskapen är en sån farlig sak, så att säga, så det är inte lätt att riktigt veta hur det ska hanteras. Alltså det är som dynamit. Jag vet inte om alla ska få tillgång till dynamit. Så att säga, det är en svår fråga. Jag vet inte om jag har något svar alltså på detta. Det är farligt alltså. Ja, hur det ska skötas, det vet jag inte faktiskt. Kanske bäst att göra som i ekonomin, att man distribuerar den. Ja, det är ju det. Ger den till en central makt kanske. Ja, man kanske kan säga att man ska sprida riskerna då, så att säga, kanske. Ja, det var intressant det, men det är svårt att hänga med kanske i vissa delar. Och sen ser man ju då hur fysikens lagar till exempel attackeras utav feministiska initiativet, det här i könskriget börjar man få tala om att fysiken är, den behöver revideras efter att det kvinnliga kommer in. Tanja Bergqvist har ju tagit upp det här, och jag tänkte, har du varit i kontakt med deras tankegångar? Ja, men nu är det ju så att min yngsta dotter, hon är ju faktiskt intresserad av genusfrågor. Och det betyder ju att jag är också intresserad av genusfrågor. Och jag tror att om man nu har beskrivit 1900-talet fysik som en kollaps, om vi då säger att det var männen som fixade detta, det var Einstein och Planck och så vidare, och inte kvinnorna, så kanske det ligger någonting i det där. Det är kanske den manliga kulturen inte var riktigt optimal. Det kan jag nog skriva under på. Ja, det blir spännande då. Vi ser fram emot den kvinnliga fysiken, så vi kan få ja, någonting sånt. Den sista frågan här framme. Jag undrar lite kring religion och vetenskap. Religion har ju alltid ansetts vara
att jag började känna i många olika sammanhang och stod för en sorts sanning förut. Nu känns det lite kanske malplacerat, i alla fall att se religion som en sanningssägare idag i samhället. Snarare är det så att vetenskapen eller det sekularistiska står för den delen. Därför tänker jag på att hur tror du framtiden kommer att se ut vad gäller sanningsanspråk? Om man tittar på dels vetenskapens roll i samhället, tänker främst på, och hur det kommer att yttra sig rent, kan säga, politiskt eller maktmässigt. Och det svåra med vetenskap är väl att sanningen inte är så lättfångad och att vi våra förmögenheter är begränsade. Det är svårt att tänka sig att det är svårt att tänka sig ett samhälle utan religion. Och visst har vetenskapen kanske blivit i viss mån vår tids religion, det är det som vi sätter vår tillit till då, att vi tror att de flitiga ingenjörerna ska då kunna fixa till så att det blir massa grön el till exempel. Det ska väl de kunna fixa. Men det kanske inte är så lätt att lösa några av de här problemen som vetenskapen utmålar sig att kunna lösa. Läkemedelsindustrin står väl och stampar. Det är inte så lätt att hitta på nya mediciner. Fysikerna, som vi sa, Steven Weinberg sa att de har kommit till någon form av stopp, man kommer inte på någon mer. Jag tror vi står i mångt och mycket inför detta, att, så att säga, det är den typen av vetenskap som inte handlar om sökning på internet och så, den vetenskapen kommer säkert att frodas. All typ av beräkning kommer ju att kunna växa och vi kommer att göra mer simuleringar, mer bilder och så vidare, och vi kan som vi har gjort då, kunna förstå hur man kan flyga och kanske konstruera bättre flygplan. Absolut, det finns ju, men det finns saker som är komplexa alltså, och många saker där som är svåra att komma åt med våra små hjärnor som vi har. Så. Jag tror att det finns en plats för religionen fortfarande och att själva verkar religion och vetenskap, jag tror att de delar i mångt och mycket, många delar alltså. Kanske att egentligen att de är del, de speglar samma typ av så att säga, andetro som det finns någon form av andetro som finns i båda, att man tror på någonting som inte finns, som är i vetenskapen och kulturen överhuvudtaget. Ja, man kan säga mycket om detta för att komma till något svar. Ja, jag önskar att vi hade några timmar till att lyssna på det här. Mycket intressant. Tack så mycket för att du har.